kasta upp dem så här. Jaha, så här. Jag skojar. Nej, men gud. Nej, fan. Så. Men ursäkta. Det här var inte planerat. Du skulle inte sagt det här. Du kommer att brandlarmet, men det kommer ju börja gå. Nej, men gud. Det här är ju farligt. Så. Nu brinner det ingenstans.